är av kungen och hans familj. För det första när vi behöver hjälp eller så, så går kungen ut och skjuter av en tå. I alla fall någonting som jag skulle vilja säga är att avskaffa dem. De kan bo i Tyskland och Frankrike, för jag går inte med utan bara dem. Så varför ska min skattepengar gå till någonting som inte ens jag kan förstå? Jag är ganska välutbildad och så, men vem fan skjuter av en tå? Nästa kapitel som jag tänkte tala om är de röda och de blå, de gröna och de central. Jag vet inte alls vad man ska säga om svensk politik. Jag försöker och försöker läsa varje år, men det kommer 7000 partier, ni förstår. Inte lätt att leva här i detta jävla land. Nu säger man väl sosseland, eller? De blå har suttit i 8 jävla år och förstört vår kultur och allting som vi står för. För vi vill ha ett jämställt land där feministerna ska ha en rättvis hand. Men någonting har hänt just nu, för tänkte bara tala ut. Det finns inte många som är lika gamla som jag, 24 år, och faktiskt har det jävligt bra. Socialländer har vi ett bra jävla fall, styrs av myndigheter och av staten. Kan ni tänka på en sak, mina vänner, när ni klagar på vilka som ger blattarna maten? Förlåt, jag är inte rasist, absolut inte. Men det är faktiskt inte invandrarna, det är våra anstalt. Har ni tänkt på att det är faktiskt de som betalar mina polares mat? Och ja, våra skattepengar går där, men vad leder det till för alla? Partiledare ska ha en fin jävla bil. Det börjar bli kallt ute och så höst, fast det regnar en del och ingen jävla snö, så jag fattar inte någonting. Det är vinter, och på vintern så har jag det inte riktigt bra, för jag har psoriasis och artriten sprakar bra. För jag kan inte röra mig eller gå så om jag inte klär ut mig till en Michelin-gubbe. Och det känner jag inte för, jag vill hellre vara i hettan, där är det bra. Men kan inte jobba något, för jag har ju inget jobb och inga pengar att spara det. För om jag gått till sånt som jag tyckte var viktigare för stunden, och nu så får jag inte sova, får inga blunden. Försöker ta mitt körkort och så, försöker hitta vägar jag kan förstå. Var jag ska hamna, det vet jag ingenstans, jag vet inte ens var jag går längre. Det är det jag försöker förtala om fel. Så lite så här. Om man suttit i Thailand en varm jävla dag, man betalat dricka, kostar 5 kronor styck. Jag får jobbet till det, får jag kanske inte säga, för då kommer polisen. Jag röker inte, absolut inte, jag bara har med det som ett medel. Ingenting medel så, utan medel när jag talar. Jag vill kunna sitta ner ett tag och prata som på ett språk som jag faktiskt tycker om. Jag engelskan där nere, den är hur jävla bra som helst. Hello sir, a pizza, a beer from that place. I would like to take a cheesecake and hold to my face, so I can send it back to you. Så ja, ni förstår vad mitt dilemma är, vad mitt problem. Sitter någonstans så jag är inte skev. Jag vill bara veta hur jag ska kunna få råd till det. Sitter hos kronofogden, jag har mitt egna jävla fel, när jag försöker studera ett land som är helt sned. Så jag vill ta mitt pick och dra. Robin Productions.